kan ju bara en gång säga varför välkomna. Superkul att du vill komma hit. Nu befinner vi oss på den delen av Skåne som jag inte är så ofta. Den västra delen är i Höganäs. Och gör studiebesök hos Höganäs AB. Höganäs AB är vår kommuns absolut största arbetsgivare. Vi är beroende av att det går bra för Höganäs AB. Vi är beroende av ett gott samarbete. Och sen så är vi stolta över att ha ett högteknologiskt världsledande företag precis här mitt i kommunen. Jag tycker det är viktigt att vi ser vad som händer i verkligheten. Och vilka problem har man från företagen? Vad kan vi hjälpa till med från politiken?